Hej, Andreas Bergström heter jag och jag är vice vd på Tankesmedjan Fores. Fores, Forum för reformer och entreprenörskap, är en grön och liberal tankesmedja. Har funnits i snart 10 år och jobbar mycket med klimatfrågor, jobbar mycket med migrations- och integrationsfrågor. Jobbar mycket med det digitala samhället och med ekonomiska reformer och entreprenörskap. Och jag tänkte väl lite så här förhållningsorder. Tanken är att Åsa först presenterar själva rapporten. Förhoppningsvis har ni fått rapporten i handen. Det låg några exemplar vid frukostbordet. Det ligger några exemplar vid bordet längst ner. Därefter så ska Märta Stenevi, som är stadsbyggnadskommunalråd från Miljöpartiet, och Per Tryding som är vice vd för Sydsvenska Handelskammaren, kommentera och ha ett samtal med Åsa som jag leder. Och sen tänkte jag också släppa in er för att jag tror att det finns många kloka och intressanta frågor i publiken. Så får vi till ett bra samtal. Om ni pillar på era mobiler så tänker jag inte att ni är ointresserade och messar, utan då sitter ni och twittrar med förslagsvis några av de här hashtagarna. Allting som vi gör om höghastighetståg och Fores finns samlat på fores.se/hht, som är höghastighetståg. Så, i så fall så tror jag att på ett ungefär att vi är klara. Innan ni går härifrån så finns det fler böcker. Förutom höghastighetstågsboken så finns ett antal andra böcker. Där jag säkert kanske rekommenderar Migrationsinfo för alla, som är en kort, liten sak att ha i fickan med bra info om migration och integration. Men jag ska påminna igen innan vi går härifrån. Så, med detta så vill jag lämna över till Åsa. Och Åsa är alltså, Åsa sitter i vår styrelse, det är det viktigaste av allt. Åsa är också docent i nationalekonomi på Lunds universitet. Och forskar väldigt mycket om skatter och effekter av skatter. Och har skrivit den här studien om några olika frågor om höghastighetståg. Vill du stå här så du kan... Det kan jag lättas. Tack så jättemycket. Tack för att inbjudan. Tack för att du kom hit. Det är kul att inte vara i Stockholm för en skull. Inte ofta så brukar det vara när man ska presentera någonting att det är Stockholm eller längre bort. Idag tog det bara 10 minuter med ett långsamt tag. Företaget på sikt. Och det är jag glad för. Jag hann dock inte... fick ingen sittplats. Jag fick stå, så jag hann inte... förberedde mig som jag hade tänkt mig. I alla fall så kan jag bara berätta någonting om hur den här rapporten kom till. Som Andreas sa så sitter jag också med i styrelsen på Fores när jag inte då är lektor vid Lunds universitet. Och då satt vi där i styrelsen och lite grann ondgjorde oss över det här höghastighetståget och att det då verkade bli verklighet. Och då tyckte vi var lite upprörande eftersom det om många utredningar visar att det inte är lönsamt. Och då föreslår någon, kan man inte skriva ihop några sidor om detta? Bara skriv 4 sidor och få ut det liksom. Det kan inte vara så svårt. Så då fick jag det uppdraget och sen visade det sig att det gick inte att skriva det på 4 sidor, så det blev mycket längre än vad tänkt. Jag har den här boken då. Jag kan också säga att jag håller också på med ett större projekt om just detta. Höghastighetståg och hur man ska finansiera stora projekt. Om inte det här blir av så kanske det i framtiden kommer komma andra projekt. Hur ska man då finansiera dem? För det är svårt att få till det i dagens regelverk med det finanspolitiska ramverket. Men i alla fall så tänkte jag nu presentera den här rapporten. Är det lönt att välja tåget? Och kommer vi då bara börja med att titta på vad det är. Så den här höghastighetsjärnvägen, det är då en järnväg som ska förbinda Stockholm, Göteborg och Malmö. Och tanken är då att det ska gå tåg här i 320 km i timmen. Så att från Göteborg till Stockholm ska det ta ungefär 2 timmar. Och från Malmö till Stockholm ska det ta ungefär 2,5 timmar att ta sig med tåg. Och det är ju bra att man kommer snabbare framåt. Och det är också viktigt att vi har en välfungerande trafikinfrastruktur. Och man pratar väldigt mycket om att vi har kapacitetsbrist på spåren. Och de flesta som har åkt tåg kanske också har haft problem med att komma fram i tid och att det är många som påstår att det är underinvesteringar. Och det är viktigt att trafikinfrastrukturen fungerar inte bara för att vi ska kunna resa men också att andra marknader ska fungera, som arbetsmarknaden, bostadsmarknaden. Så det är jätteviktigt att vi har
en bra infrastruktur, och för att kunna göra det så krävs investeringar. Och då kan man inte alltid behöva nya investeringar, utan det kan också vara att man rustar upp befintliga banor. Men det behövs i alla fall göras investeringar. Och om man är nationalekonomi och läser nationalekonomi som student, så lär man sig ganska tidigt att just trafikinfrastrukturer är vad vi kallar en offentlig vara. Det är någonting som inte marknaden kan tillhandahålla. Utan det krävs offentlig inblandning. Och det beror då på många olika faktorer. En faktor är att det är inte lönsamt för en privat investerare att investera i infrastruktur. För att det kostar för mycket. Och så vill man ju att folk ska utnyttja den. Så man vill att priset ska vara lågt. Och skulle en privat investerare tillhandahålla en järnväg, så skulle de sätta priset ganska högt, för att de har monopolmakt på spåret. Vilket innebär att folk skulle inte åka på den här järnvägen i så stor utsträckning som möjligt. Och då är det bättre att den offentliga sektorn gör det och sätter priset lågt, så att järnvägen utnyttjas. Det är vad man kallar för en kollektiv vara. Det är också en väldigt långsiktig investering som sträcker sig över en lång tid framåt. Och det är mycket osäkerhet i investeringen och många olika risker som inte en privat aktör skulle vilja ta på sig. Det är inte bara en affärsmässig risk, utan det är också en risk i markåtkomsten som krävs. Det krävs mark för att kunna bygga den. Det är statliga regleringar som reglerar hur lätt det blir. Det är också väldigt mycket miljöaspekter när man bygger järnvägar. Hittar man en miljögroda längs spåret, så kanske man måste dra om linjen. Det kommer att kosta jättemycket pengar. Så det gör att det är inte troligt att man skulle kunna få de här investeringarna på en privat marknad, utan det krävs offentlig inblandning. Och då finansieras det via statsanslag. Och de här statsanslagen faller då under det finanspolitiska ramverket, som är det ramverk som skatterna och utgifterna förhåller sig till. Jag kommer prata lite grann mer om det, för det gör också att det blir svårt att finansiera sådana här väldigt stora projekt som kostar jättemycket pengar. De faller inte under ramverket, utan att då kommer de tränga ut någonting annat. Och det är lätt att då görs inte de här investeringarna. Och det är olyckligt om de är samhällsekonomiskt lönsamma. Så i alla fall regeringen och riksdagen som fattar beslut om vilka investeringar som ska göras. Och det gör de i en långsiktig plan som för närvarande löper över 12 år. Och när man ska hushålla med statens resurser, så är det viktigt att man gör det på ett så effektivt sätt som möjligt. Och hur ska man tänka då? Då ska man genomföra de projekten som gör större nytta än vad de kostar. Eller i alla fall lika mycket nytta som de kostar. Så man ska göra de projekten som ger högst nytta per liksom krona som de kostar, det vill säga skattekrona. Och när det gäller trafikinvesteringar, så är det Trafikverket som gör en samhällsekonomisk analys. Och vad man gör då, det är att man väger kostnaderna mot nyttorna. Vad är nyttan av höghastighetståget? Vad kostar det att bygga den? Är nyttan större än kostnaden, så är den samhällsekonomiskt lönsam och man bör jämföra den. Så man gör vad man kallar för en cost-benefit-analys. Och då är det så att många av de här investeringarna, så kommer kostnaderna idag, men nyttorna kommer ju lång tid framöver. Så om vi bygger en järnväg, så kommer den förhoppningsvis finnas på plats under en lång tid. Och nyttan av den är ju de som reser på den och den tidsvinst de gör. Den kommer ju långt fram i framtiden. Då måste vi kunna jämföra de nyttorna som sker om 50 år med kostnaderna som är idag. Och då gör man det genom att diskontera. Så man omvandlar allting till ett värde idag. Och då använder man en diskonteringsränta. Och för närvarande så är den då 3,5%. Och vad säger diskonteringsräntan? Jag ägnar ganska mycket tid i min skrift, som jag tar med mig, till att diskutera valet av diskonteringsränta. För den är ganska låg i Sverige. Den sänktes för övrigt 2012 från 4% till 3,5% av generaldirektören på Trafikverket. Och vad innebär att man har en låg diskonteringsränta? Spelar det någon roll? Så internationellt är den ofta mycket högre än vad den är i Sverige. Det gör ju att de nyttorna som är i framtiden, om diskonteringsräntan är låg, innebär att
man inte diskonterar dem. De får en ganska stor vikt. Har man en hög diskonteringsränta så innebär det att framtida nyttor får mindre vikt idag än om man har en låg diskonteringsränta. Så en låg diskonteringsränta gör att de här nyttorna i framtiden får en relativt stor vikt i kalkylen. Och det kan man också säga så att den här diskonteringsräntan har väldigt stor betydelse för hur den här samhällsekonomiska kalkylen faller ut. När våra studenter läser samhällsekonomisk lönsamhetsberäkning så brukar man leka med den här diskonteringsräntan. Vad händer om man ändrar den någon liten procent? Från 3,5 till 4 eller från 3,5 till 6. Så får det ett ganska stort utfall på resultatet. Så den är ganska viktig. Så frågan är, hur stor ska den då vara? Är 3,5% en bra siffra? Det är också så att det är väldigt svårt att mäta nyttorna i framtiden. Kostnaderna är också svåra att beräkna, men kanske inte så svåra som nyttorna. Och det är stor osäkerhet i de här analyserna. Så man kan säga att det här är ju ett sätt som man kan kritisera med all rätt. Men det är också det enda sättet vi har för att kunna jämföra olika projekt. Så man kan vara kritisk mot detta, men å andra sidan så är det det sättet som finns för att kunna jämföra olika projekt. Och då säger man också att man kanske inte ska titta på nivån i den här samhällsekonomiska analysen, utan mer jämföra. Att det är bättre att använda de här cost-benefit-analyserna för att jämföra olika projekt och rangordna dem, än att specifikt bara titta på ett projekt. För att det är stor osäkerhet i hur man gör. Men vad man också kan konstatera, som ni säkert har hört talas om, det är att det har kommit ut en rad rapporter, Finanspolitiska rådet, Konjunkturinstitutet kom ut med en, Riksrevisionen kom ut med en rapport, det finns en rad trafikforskare som alla har uppmärksammat att det är något lurt här, för det verkar finnas en ganska låg korrelation, ett lågt samband mellan den här samhällsekonomiska lönsamheten och de projekten som regeringen väljer att genomföra. Så här är ett citat från Finanspolitiska rådets rapport från 2015. Där de skriver att samhällsekonomisk lönsamhet spelar däremot en mycket liten roll för regeringens val av investeringsobjekt. Dessa väljs uppenbarligen utifrån andra bevekelsegrunder. Och då blir man lite förvånad kanske. Så kan man säga att samhällsekonomisk lönsamhet kanske inte är den enda faktorn. Utan det kan finnas fördelningspolitiska skäl som gör att man vill välja en viss investering, eller regionalpolitiska skäl. Men att det systematiskt verkar vara så att de projekten som väljs ut inte är speciellt korrelerade med hur samhällsekonomiskt lönsamma de är, tycker jag är ganska oroväckande. Och då kan man fråga sig, varför är det så? Kan man förklara det? Och då skulle jag vilja säga att det kan man kanske delvis förklara om man tittar lite grann på incitamentstrukturen i hur besluten fattas och hur starka incitament vissa då aktörer har för att driva igenom projekt, och de då som betalar, vad har de för incitament att hålla emot. Och det är ju så att detta är ett generellt problem i den offentliga sektorn. Det är någon annans pengar. Om man ska använda någon annans pengar så är man kanske något mindre försiktig än om det är sina egna pengar. Jag var på skidsemester förra veckan med min bror och hans son. Och han drack jättemycket Coca-Cola. Så länge min bror betalade. Sen sa min bror på slutet, men du kan du själv ta, du har 20 euro. Du kan själv köpa den cola. Ja, men då var det inte längre så länge på Coca-Cola. Men när min bror betalade så var det inga problem att dricka Coca-Cola. Och det är lite grann samma sak. När någon annan betalar skattekollektivet så vill man kanske ha väldigt mycket mer än om man själv ska betala. Och det finns också problem med de här cost-benefit-analyserna som jag pratade om innan. Det finns det forskning, både i Sverige och internationellt, som visar att kostnaderna ofta underskattas. I 9 av 10 fall så är kostnaderna underskattade. Och nyttorna överskattas. Och nyttorna överskattas i att man överskattar hur många resenärer som kommer använda den här anläggningen. Så det finns strukturella problem i hur man gör analysen. Man pratar om att det finns en optimist-bias. Att man gärna vill få projekten att framstå bättre än vad de är. Och det finns också någonting som man kallar för nyckelhåls
hypotesen som innebär att man underskattar kostnaderna i början för att komma igenom nyckelhålet. Det vill säga komma igenom beslutsprocessen. Och sen när man väl har kommit igenom och andra alternativ har liksom försvunnit, så ökar kostnaderna radikalt. Vi tittar lite grann på Ostlänken, som är en del av höghastighetsjärnvägen från Stockholm ner till Linköping. Så 2013, eller 2003, så började man prata om att man skulle bygga en Ostlänken, och då beräknade man att den skulle kosta ungefär 12,5 miljarder. Och nu 2016 så är man uppe i 55 miljarder. Det är en ökning med 400%. Innan man ens har börjat bygga den. För det finns också sen studier som visar att när man väl börjar bygga, då händer ju också saker som gör att det blir, dyrare än man trodde. Så det verkar finnas liksom nästan en systematik i att man underskattar kostnaderna och överskattar nyttorna. Och sen kan man också då, som jag var inne på innan, titta lite grann på vem har incitament att driva på att investeringen blir av, och vem har incitament att försöka stoppa då olönsamma projekt. Och då finns det ju starka intressen att bygga en höghastighetsjärnväg. Det är ett kul projekt. Ingenjörer vill bygga en höghastighetsjärnväg. Politiker vill bygga en höghastighetsjärnväg. Det är mycket sexigare än att rusta upp befintliga banor. Skanska, NCC, de här företagen är också väldigt intresserade av att bygga höghastighetsjärnväg. Och även liksom arkitekter. Det är ett kul projekt. Jag har varit med på sådana här runda bordsamtal med Anna Johansson och representanter från byggindustrin. Där de alla är jätteintresserade. Jag tycker att det här är en jättebra idé. Och så har jag varit med som forskare då. Och de tyckte att jag var jättetråkig, jättenegativ. Och kan inte jag bara vara tyst? Varför är du så pessimistisk? Och då frågar jag mig, vad är liksom era intressen? Det är inte ni som betalar. Det är någon annan som ska betala. Så vem är det som betalar? Jo, det är ju skattekollektivet. Och det är också så att det sprids ju på hela svenska befolkningen. Så även de som bor i Norrland kommer få betala för den här höghastighetsjärnvägen. Och det är klart att då Jönköping, som är en sån väldigt specifik knutpunkt som då får både närmare till Göteborg, inte närmare, men de kommer dit snabbare, och till Malmö och till Stockholm. Så Jönköping är ju jätteintresserade av att få en höghastighetsjärnväg. Och de betalar ju väldigt lite av kostnaden. Så det är ett problem när vi har liksom starka regionala intressen som vinner mycket på investeringen, medan kostnaden då är utspel på alla skattebetalare. Och då kan man ju tycka att alla skattebetalare borde bli jätteupprörda och engagera sig. Men vi alla har väl fyllt ut med vårt livspussel och hämta på dagis och snyta barn. Och vi förlorar ju per person ganska lite på det här projektet. Så vi har liksom inte incitament, det är inte rationellt för oss, att kanske bli alltför upprörda. Och sen så pratade vi lite grann om den här diskonteringsräntan som man skulle använda, som i Sverige då är 3,5%. Det är väl så att den är 3,5% i Sverige för alla projekt. Och om man ska tänka på vad den egentligen ska avspegla, den här diskonteringsräntan, så ska den ju avspegla risken i projektet. Så när ett privat företag gör en investering, så gör de också en form av cost-benefit-analys. Och ser, ska man göra investeringen eller inte? Och beroende på hur riskfyllt projektet är, så tar de hänsyn till det i sin diskonteringsfaktor. Men staten gör inte det, utan de använder 3,5% oavsett vad det är för projekt. Och det finns ganska många som menar att just järnvägsinvesteringar är väldigt riskfyllda. Och de är svåra att använda till andra alternativ. För de väl ligger där, så kan du inte lika lätt liksom riva upp och göra någonting annat som du kan med en väg. Och det händer ganska mycket inom transportområdet. Man pratar om förarlösa bilar. Det finns till och med någon som pratar om vakuumtunnlar som vi ska transportera oss i. Så det händer ganska mycket, och den här investeringen är inte så där nyrevolutionerande som de kanske vill framstå att den är, utan det här är en gammal teknologi. Och det händer jättemycket, så det kanske man ska ta höjd för det, att det här är en ganska riskfylld investering och då har en högre diskonteringsränta. Och det finns så många experter som har föreslagit att den bör ligga på 6% istället för 3,5%. Och vad händer om man har en diskonteringsränta på 6% istället för 3,5%?
då kommer de här nyttorna av tåget i framtiden bli mycket lägre än vad de har räknat med idag. Så det gör att den samhällsekonomiska kalkylen kommer bli än mindre lönsam. För det är ju så att den här investeringen som Trafikverket då har räknat på är mycket olönsam. Så från den här cost-benefit-analysen så räknar man ut en nettonuvärdeskvot som är liksom avkastningen på investeringen. Och den är minus 0,6 enligt Trafikverket. Och vad betyder det? Jo, det betyder för varje krona som du investerar i detta får du tillbaka 40 öre. Eller du förlorar 60 öre. Eller för varje miljard du investerar så får du tillbaka 0,4 miljarder. Är det någon som skulle göra en sån investering privatekonomiskt? Kanske. Kanske. Okej. Okay. Då hoppas jag att du har mycket pengar. Och det är inte så att det är något fel på höghastighetsjärnväg. Problemet är att den kostar så otroligt mycket. Den kostar 230 miljarder. Och då skulle jag kan vilja också vara försiktig här och säga att det kanske ändå är en underskattning. Så även om man då har gjort, även om man nu brukar göra glädjekalkyler, och det här kanske inte är en glädjekalkyl, men om det nu är det så kommer den här bli ännu mer olönsam. Och redan nu så är den olönsam. Vilket är bekymmersamt. Men att det fortfarande finns starka incitament att bygga den. Och då är det ju så att den här måste finansieras på något sätt. Så jag tänkte bara avslutningsvis försöka säga någonting om hur man nu ska finansiera detta. Och det är det så att det här ryms inte inom det finanspolitiska ramverket. Vi har ett ramverk som kom till efter krisen på 90-talet, där den offentliga sektorn som bara skenade iväg. Göran Persson var i USA och tyckte pengar för att betala budgetunderskottet. Och den offentliga sektorn hade liksom successivt ökat och var uppe liksom runt 70-80% av BNP. Och då inför man ett nytt system där man har ett budgettak. Så mycket får man spendera. Och sen får man lägga ut det på olika områden. Så vi har ett budgettak och vi har ett överskottsmål som gör att höghastighetsjärnvägen ryms inte inom det finanspolitiska ramverket. För det är också så att man ska kostnadslägga, och man ska bokföra kostnaderna när de sker. Så ska vi bygga den här järnvägen och den kostar 230 miljarder, så ska den kostnaden läggas när den uppstår, det vill säga när man bygger den. Och då kommer det tränga ut annat. Så att vadå, Sverigeförhandlingen har letat efter det, tittat på hur ska vi då finansiera det? Vi kan inte finansiera det inom regelverket som finns. Vi måste hitta något annat sätt att göra det. Och då har de varit ganska kreativa till att hitta andra finansieringsformer. Som bygger då på ökad medfinansiering och mer privat finansiering. Och då har de letat, skulle jag vilja påstå, ganska förbilt för att hitta pengar för att finansiera det här projektet. Och 5-10% har de hittat med vad de kallar för värdeåterföring. För det är ju så, när man bygger en höghastighetsjärnväg så kommer ju många vinna på det. Då har ju helt klart nyttor. Och då kan väl de vara med och betala. Så de kommuner som får en station kan vara med och betala. Och då kan, är det ju så att man hoppas på att fastighetsvärden kommer öka i Tranås, Jönköping, Lund och Borås. Och då är det väl rimligt kanske att de fastighetsägarna är med och betalar. Så att man gör en återföring av värdestegringarna. Och då kan man göra det mycket lättare när marken inte är såld och inte exploaterad genom planvinster. Man hoppas också kunna hitta ökade intäkter från fastighetsskatten. Nu är den ju kappad ganska lågt. Så här menar de den statliga fastighetsskatten, att den ska ge lite ökade intäkter när fastighetsvärdena stiger tack vare höghastighetsjärnvägen. Och sen föreslår de också en tillfällig infrastrukturskatt. Som ska vara kring stationerna, alltså geografiskt koncentrerad och under liksom en ungefär 20-årsperiod. Och då riktar sig mot de fastigheter som får ett ökat markvärde tack vare höghastighetsjärnvägen. Man ska också höja banavgifterna och lägga på en skatt på stationsbyggnader och flygplatser. Men det här är liksom peanuts. Det här ger inte mycket pengar. Och det är så här att den här kommunala medfinansieringen, som då till exempel Lund, Jönköping, jag tror Lund är den kommunen som har
bidragit med mest, eller du kommer bidra med mest. Den är ganska symbolisk, det är en ganska liten andel. Och det innebär att de får ju fortfarande väldigt stor hävstång. Det är en annan som betalar resterande. Och det är också en väldigt osäker finansieringsform för kommunerna, eftersom man inte vet hur mycket markvärdestegarna kommer bli. Och man ska också komma ihåg att totalt sett så är det här en investering som är samhällsekonomiskt olönsam enligt kalkylerna. Vilket gör totalt sett, för över hela samhället, så kommer väl fastighetsvärden om något sjunka. Men att det ökar då på vissa ställen. Så hur ska man då göra med dem som tappar i värde? När aktiviteter omlokaliserar sig. Den här tillfälliga infrastrukturskatten, som då bygger på att man på något sätt har tillskaffat sig ett oförtjänt markvärdestegring på grund av att man har fått en station. Det är också väldigt stor osäkerhet i hur stor den är. Så inte heller där kan man nog förvänta sig att det kommer bli väldigt mycket pengar. Så det som finns kvar, det är lånefinansiering. Och det är väl också det som de föreslår, att den här höghastighetsjärnvägen ska finansieras med lån. Till då 95%, och även de här 5% som man ska hitta på andra ställen ska ju initialt finansieras med lån. Så det innebär att det är framtida skattebetalare som ska betala för höghastighetsjärnvägen. Och det kan man tycka är väl okej, för det är de som kommer att använda dem. Men samtidigt så är det ju en väldigt dyr investering som inte är lönsam. Och anledningen till det, om man ska sammanfatta, det är för få människor i Sverige. De har byggt höghastighetståg på andra ställen i världen. I Frankrike, Spanien, England. Då har de inte heller varit lönsamma, för där bor för få människor. Och när de kommer till Sverige då, det var en representant från Frankrike som var här. Som tittade på hur många som kommer resa med det här tåget. Och liksom sa, men ni måste ha fel på någon nolla. Det här kan ju inte stämma. Det kan ju inte bara vara att det ska vara 90 personer från Lund som ska åka tåg till Stockholm varje dag. Det måste vara i alla fall 9000. Nej, det är 90. Och liksom en bara dag, du kan ju inte bygga höghastighetståg, ni är för få. Och det är väl det som är problemet, vi är för få. I Sverige, för att nyttorna ska bli så stora så att det överväger kostnaderna. Så det kostar väldigt mycket och kalkylen är osäker, men den visar att den är olönsam. Och det finns väl kanske större risk att den är ännu mer olönsam än vad den visar. Och det finns också en risk som jag tycker man ska trycka på. Det är att om man nu bygger höghastighetsjärnvägen så kommer det ju tränga undan annat. Och det finns stor risk att det tränger undan pendeltrafik, regional trafik. Och det, om man tittar på forskningen så visar den ganska entydigt att det är den typen av trafikering som ger störst nytta. Kunna ta sig till jobbet. Kunna öka liksom arealen så man kan pendla till jobbet. Och det kommer man inte kunna göra tack vare höghastighetsjärnvägen, utan det är ändpunktstrafiken som ska prioriteras. Du skakar på huvudet. Så 8% av alla nyttor kommer från pendeltrafiken. Det är väldigt liten andel av nytta. Resterande är liksom tjänsteresor mellan Malmö, Lund, Stockholm. Okej, men jag slutar här. Så tack så mycket. Och så skulle jag visa den bilden. Okej. Tack så mycket, Åsa. Då så... vill jag bara lägga på här igen så att ni ser att de som ska komma upp är Märta Stenevi och Per Tryding. Sen ska jag försöka trolla bort den här duken, för då ska vi kunna ha en fin bakgrund här. Och se om det funkar. Ja, nej, den trollar inte bort sig. Jo, ja, då så, Märta och Per, välkomna upp. Tack! Ska bli mycket intressant att höra samtalet. Ska vi börja med dig, Märta? För ja. Vet att du är ju byfar och ja. Måste bygga en höghastighetsjärnväg. Och jag vill ju att vi har ett samtal här, så vi behöver inte ha ett... Fast jag kommer behöva ta lite tid. Men kör då. Men lite tid måste vi ta här. Jag måste börja med att säga tack, såklart. Och lite missa lite åt inledningen där det står att Fores inte riktigt har bestämt sig vad man tycker. Jag tror att det blev ganska uppenbart vad Fores tycker i den här frågan efter den här lilla dragningen. Men det är så här, nu har vi lyssnat i en stund på
resonemang som bygger på en egentligen väldigt central faktor, och det är att man säger att det är olönsamt. Så. Problemet är att de samhällsekonomiska beräkningar som är gjorda för höghastighetståg har väldigt stora brister. Förlåt Trafikverket som jag vet sitter här inne. Men det finns en stor problematik med att Sverigeförhandlingen har gått ut och pratat ändpunktstrafik. Ändpunktstrafiken är naturligtvis jätterelevant. Det är därför jag har bett om ritblock också, för att jag tänkte att jag skulle illustrera det sen varför ändpunktstrafiken är relevant. Men det som verkligen är viktigt med det här projektet, det handlar ju om just den regionala trafiken. Vi har ett jättestort problem med kapacitet. Att du behöver stå på tåget handlar om att vi har för lite banor. Det finns ju en alternativ utredning som ni vet, som där Trafikverket har fått uppdrag att titta på. Men om vi istället skulle tillskapa kapacitet genom att plåstra lite. Vi plåstrar och bygger till lite och så lagar vi lite och så grejer vi lite. Det är en investering på 130 miljarder och som har en sämre samhällsekonomisk lönsamhet i beräkningarna än vad höghastighetsprojektet har. Det som inte ingår i den samhällsekonomiska beräkningen, vilket är intressant om man nu ska jämföra med om man hade gjort en företagsekonomisk analys på det här, så ingår inte produktivitetsbortfallet som skulle uppstå ifall vi under 20 års tid skulle stoppa trafiken eller begränsa trafiken och de problem som skulle uppstå i den befintliga trafiken om vi bara skulle gå in och lappa och laga istället för att tillföra kapacitet i systemet. När det gäller den regionala trafiken så är det precis som Åsa säger, och det var ju intressant igår på Aktuellt också, stod där ju en professor i nationalekonomi och pratade om glesbygd. 45 minuter räknar vi med ungefär är det område man har att dra nytta av en tillväxtmotor. Idag så tar det 80 minuter att ta sig mellan Helsingborg och Kristianstad. Om man hade fått snabba regionaltåg mellan Helsingborg och Kristianstad eller mellan Malmö och Kristianstad, då är man nere på den tiden. Det skulle innebära att man skulle få en helt annan möjlighet att etablera företag i nordöstra Skåne, därför att man plötsligt skulle kunna kompetensförsörja från hela västkusten. En förutsättning för det är att vi ökar kapaciteten. Våra spår är helt fulla. Helt fulla. Det kommer inte tillföras någon kapacitet. Samtidigt så växer bara Malmö växer med 5000 invånare per år. Och vi behöver oerhört mycket mer kapacitet i systemet. Om vi ska bygga ny kapacitet så ska vi naturligtvis också få upp hastigheterna. Så att samhällsekonomiska beräkningarna, att man inte ifrågasätter dem i den här rapporten, är en stor brist skulle jag säga i rapporten. Därför att man bygger hela resonemanget på lönsamheten, bygger hela resonemanget kring diskonteringsränta på den samhällsekonomiska beräkningen utan att ifrågasätta om den samhällsekonomiska beräkningen har tagit med alla nyttor. Det är lite grann som om man skulle köpa en bil och räkna på sin lönsamhet när man ska köpa sin bil. Men bortse från det faktum att man plötsligt får möjlighet att ta ett jobb som betalar bättre lite längre bort. Allt är intressant att dra bilmetafor. Restid, väldigt intressant, absolut. Men kapacitet är det vi framförallt pratar om. Miljönyttan saknar helt i det här resonemanget, vilket är intressant från en grön tankesmedja. Inte ett ord. Jo, i Mattias Goldmans förord står det mycket om miljönytta, men ingenting i rapporten. Då är det ju så här att om den stora miljönytta som vi faktiskt skulle kunna få av den här investeringen, den handlar ju dels naturligtvis om flygtrafiken. Biodrivmedel är jätteintressant för flygtrafiken, absolut. Men de är inte nollutsläpp. Det måste vi ha med oss. Man får ner utsläppen med biodrivmedel, de är inte nollutsläpp, till skillnad från tåget. Och om vi då ska börja bygga, det man resonerar ju också i rapporten om ifall man egentligen borde bygga en väldig massa tåginfrastruktur i Norrland istället. Då kan man säga att alltså ROI:n klimatnyttemässigt är ju katastrofal på att hålla på att bygga spår i Norrland. Vi ska inte bygga spår i Norrland. I Norrland ska vi ha flexibla kapaciteter. Vi ska ha flexibla i form av, där kan vi köra självkörande lastbilar, vi kan köra flyg så mycket vi vill i Norrland. Men här nere, där vi har många invånare, många som ska röra sig, då behöver vi transportmedel med hög kapacitet och hög energieffektivitet. Men framförallt med nya banor där vi kan köra snabba regionaltåg, så har vi också möjligheten att flytta trafik från bil till tåg. Och där har vi den stora nyttan, och den är inte med i de här beräkningarna. Och när man bortser från de regionala nyttorna, när man gör en samhällsekonomisk eller klimatmässig beräkning av det här projektet, då är det lite grann som att ta hela kostnaden och ställa den mot halva nyttan.
Och det är inte en rimlig, det är överhuvudtaget inte ett rimligt resonemang. Finansiering, kort. Det finns inga gratispengar. Det finns inga gratispengar. Det kostar att bygga järnväg. Det kostar om det är en privat aktör som bygger och det kostar om det är en offentlig aktör som bygger. Att säga resonemanget som fördes fram i debatten som kom från politiskt håll, för det var ju också ett intressant resonemang, att politiken, som ju inte är en, bara skulle ha nytta av att göra stora projekt av det här slaget, kan man säga, är ju en sanning med modifikation. Det finns en oerhörd politisk nytta för aktörer i politiken att säga nej. Och i det så framfördes att det höghastighetståget får inte lov att tränga ut andra projekt. Fundera lite på det. Om jag måste köpa en ny bil, kommer det inte att tränga ut andra investeringar som jag vill eller kan göra i min privatekonomi? Det är klart det kommer. Om vi ska göra en stor investering i infrastruktur, självklart tränger det ut andra projekt. Naturligtvis gör det det. Det är ju där det här kommer in, att vi faktiskt måste väga in hela nyttan i detta. Vi kommer att behöva göra en investering i infrastruktur. Och det är av den enkla anledningen att den kapacitet vi har, den räcker inte. Vakuumtunnlar vore en fullständig katastrof att satsa på. Varför det? Ja, därför att då har du bara en punktstrafik. Du kommer aldrig kunna använda vakuumtunnlarna, därför att vårt system, det system vi har och som är befintligt idag, den kapacitet vi redan har, den går på räls. Ska vi kunna nyttja hela nyttan av det, då kan vi inte plötsligt bygga upp ett parallellt system som är helt i ett eget slutet system. Självkörande bilar, jätteintressant. Framförallt för glesbygden. För stan, jag är ledsen, men en bil tar lika mycket plats vare sig den är självkörande eller den är fossildriven. Och vi har inte plats i stan. Vi kan inte växa på det sättet som vi gör i Malmö till exempel, om vi samtidigt ska ha en arbetspendling som vi dessutom vill vidga, ha en större arbetsmarknad, och så ska alla de komma i självkörande bilar i stan. Tanken på att de självkörande bilarna plötsligt skulle köra runt, jag tror det är väldigt intressant för taxiverksamhet, jag tror det är väldigt intressant för glesbygden, men den är för låg kapacitet för att vi ska kunna använda det inne i stan. Så jätteintressant för räcken. Nu ska jag tyska lite. Då lämnar jag även till här. Sen har jag massor av frågor. Okej, okay. Tack. Jag tänkte egentligen mest kommentera Åsas analys snarare än Sverigeförhandlingen. Det kan vi diskutera mycket sen. Absolut. Jag tänkte egentligen börja bakifrån och jobba med mot början. Du slutade dina slutsatser, och en slutsats verkar vi alla vara eniga om här, och det är att pendling är otroligt viktigt. Och att Skåne behöver mer av den varan. Och det är också där som de nationalekonomiska nyttorna kommer fram. Även för staten. Men de kommer ju fram lite indirekt i staten. Och därför ser staten inte alltid dem här. För det är kanske nästa finansminister som får dem. Och då är det ju ganska ointressant. Så det är egentligen det stora problemet vi ska lösa. I första hand, som vi ser det. Och varför vi tycker det är viktigt har ju med liksom, kompetensförsörjning av företag att göra i första hand. Sen noterar jag att vi diskuterar om det ens går att ha en höghastighetstågsprojekt i Norden när vi är så glest befolkade. Vi har tittat på det för ett antal år sedan, eller vi lät några forskare göra det. De hittade ett projekt som möjligen går, och det är västkusten. Alltså Oslo, Göteborg, Malmö, Köpenhamn. Det finns projekt i Taiwan bland annat som har ganska identiska förhållanden. De är lite mer kompakta, men ungefär samma ekonomiska underlag. Och det är ju lite notabelt att just det projektet inte alls är med i diskussionen. Vilket är lite synd. Vi kan ju faktiskt hamna i en situation där vi bygger Östlänken men fortfarande inte har dubbelspår på västkusten i Sverige, där det bor mest folk i Sverige. Det är lite besatt. En liten grej jag noterade också var att vi pratade om de här finansiella kriserna. Kanske framförallt det som skapade ramverket. Det var ju krisen på 90-talet. Den orsakades ju inte av överinvesteringar i infrastruktur. Kan vara värt att påminna sig om det. Utan om andra förluster och sådär. Sen är, du var inne på det här med blowpipe, och du nämnde det också. Eller vakuumtunnlar, vad kallas det? Hyperloop. Jag säger blowpipe för det är en ganska gammal teknologi. Man hade det på Manhattan på 90-talet. 1890-talet. Får gärna googla Manhattan blowpipe. Det var en varuhuskedja som byggde en blowpipe som man kunde åka från norra Manhattan in under varuhuset. Det lär ha varit en hissnande upplevelse. De fick lägga ner den för att den skakade så mycket så alla fastigheter på vägen började skaka sönder.
Men det var lite parentes. Men vi står ju inför ett stort teknikskifte. Och när man pratar med näringslivet, alltså företagsledare, så är det nog det första man får höra som kommentar till de här investeringarna. Att vi måste liksom passa oss lite grann här, för det kommer många nya hästar upp på banan. Vilken ska vi satsa på? Just nu är det väldigt osäkert. Det kanske är klart om 10 år och så, men just nu är det väldigt osäkert. Upplever många. Sen tycker jag det är kanske allra intressantaste avslutningsvis som kommentar. Det är det här med separationen av nytta och kostnader i den svenska behandlingen av infrastruktur. Det tror jag är, där är vi inne på någonting viktigt. För att vi läser den lite annorlunda kanske. Alla infrastrukturministrar jag har träffat har alltid klagat på att de reser runt i landet och så möts de av en mur av önskemål. Och detta tolkar de som att folk är bondläppar och oansvariga. Men jag är faktiskt minister. Jag tar ansvar för Sverige. Det är ungefär som så här. Men det är ju staten som har skapat den situationen. Det är staten som har bestämt att kommunpolitiker ska stå och tigga efter projekt. För cost benefit från kommunens sida är ju så här. Om jag får en motorvägsinvestering till Alingsås och är borgmästare i Alingsås och jag kan ta cred för den, så är jag hjälte i 20 år. Ungefär. Jag betalar ingenting. Jag får all nytta. Jag får också den ekonomiska nyttan. Både den strukturella och byggnyttan under projektet. Det är bara win-win och ingen kostnad. Alltså ska jag tjata. Men för staten är det precis tvärtom. Du har noll nytta av de här investeringarna. Struktureffekterna kommer ju långt efter jag har avgått som minister. Byggeffekterna får du ju vara en bygger. Det spelar faktiskt ingen roll. Men kostnaden, den kommer nu och tränger undan mjölksubvention och annat kul som kan använda i valet. Där har vi mismatchen. Så lösningen på det som vi ser är att flytta mer av ansvar till regioner. Alltså närmare de som lever i problemet. Alltså flytta fler, mer av budgetansvaret här. För då får vi en bättre match. Och den tycker jag är lite underdiskuterad och underutvecklad i Sverige. Men jag slutar där så länge. Ska vi börja med, jag tänkte vi ska börja lyfta lite bakifrån, för att jag tror att det vi vill, det, både ni och ni mest lyfterar, det är liksom de stora här för och emot. Så om vi börjar med att lyfta i finansieringen och sen så tar vi den stora för och emot, så att vi tar mest tid till det. Om vi bara börjar med finansieringen då och tar vidare lite per var, alltså just det här med vem som betalar och hur det påverkar. Som det är nu så jag vet inte exakt vad Malmö har Malmö gett ett konkret löfte till Sverigeförhandlingen om ett visst antal miljoner? Nej, men sen så får man ju ha rätt för sig också att Malmö ska inte ombett att medfinansiera höghastighetsbanan, nej, alltså stambanan alls, nej, utan vi diskuterar ju storstadspaketet och vissa bangårdsåtgärder, men ingen medfinansiering av själva stambanan. Det ingår inte i storstads. Ni gör vissa, vad ska man säga, innatura, ni gör vissa investeringar. Som ska nej, men man har ju lagt upp förhandlingen så att själva höghastighetsbanan betalas av staten. Sen diskuterar man åtgärder kring stationer med de kommuner som ligger längs med sträckan. Därefter så har man storstadsavtalen och de handlar egentligen om annan infrastruktur i städerna för att få upp bostadsbyggnad. Så ni har vissa löften vad ni ska göra för någonting? För att... Vi förhandlar fortfarande om bostadsbyggandet i Malmö, men vi har alltså inte en förhandling om att medfinansiera någon stambana, för det är statens ansvar. Ja. Blir det rimligt, som man tänker utifrån det resonemang som Åsa hade, det som Per hade, blir det en rimlig ordning? Alltså får Malmö en rimlig incitamentsstruktur? Alltså hur påverkas det, hur ni resonerar av att det är staten som gör finansieringen i banan och ni gör bara vissa kringfinansiering? Hur tänker du att det är? Ja, alltså... Det du egentligen frågar om är hur jag ser på den kommunala medfinansieringen av nya stambanor, eller? Ja, men hur skulle det påverka era beslut beroende på liksom hur mycket ansvar ni behöver ta och vilket? Alltså min bild är att stambanor, för att egentligen är det här är också en sån där debatten har halkat fullständigt. Vi pratar egentligen inte om en investering i höghastighetståg. Jag tror att det är en sån här viktig premiss som vi skulle behöva börja slå fast först och främst. Staten och Sverige ska inte investera i höghastighetståg. Nej. Vi ska investera i stambanor. Och de stambanorna ska sedan klara att hantera snabba tåg. Det är två helt olika saker. Så att när vi pratar om
hur finansierar vi höghastighetståg? Ja, det gör vi inte överhuvudtaget. Det är en privat aktör, så småningom en operatör som kommer att göra det. Vi ska investera i stambanor för att öka kapaciteten i järnvägsnätet. Det är och behöver i grund och botten vara en nationell angelägenhet. Jag vill också gärna se en större del kommer ner till regionerna så att vi kan arbeta med den regionala infrastrukturen. Men stambanor knyter ihop längre sträckor nationellt och behöver vara en statlig angelägenhet. Däremot skulle jag gärna se att vi ändå kunde gå vidare och titta på fler typer av OPS-lösningar. För att jag tror och uppfattar från marknaden att här ändå finns ett väldigt stort intresse från privat sektor. Det är dock inte ett sätt, det är inte en finansieringskälla, det är en finansieringsmetod. Det är inte ett sätt att slippa betala, för det är klart att vi betalar någonstans. Om någon ska bygga det så kommer vi att betala för det. Men det kan vara ett sätt att få ett större engagemang in från privat sektor också. Det kan vara ett sätt att få det att hända snabbare. Det är inte ett sätt att få någon annan att ta notan. Om man tittar på det här med att markvärdesåterföring, alltså att man ska ta ut kanske en extra skatt och kanske just för den här tomten till exempel som ligger mycket nära stationsnedgången här. Är det rimligt att ta in en del pengar på det sättet? Om du frågar en nationalekonom så är det klassiska sättet att finansiera sånt där. Frågan om det räcker till, om du tittar på det här konkreta projektet så är de intäkterna, de mäts ju i miljoner medan kostnaderna mäts i miljarder. Så det finns ju säkert lite att ta där, men det är verkligen på marginalen som du kommer, det kommer inte göra någon större skillnad. Och där är vi igen, inte för stambanorna. Där finns ju ett intresse, där har vi ju en sån diskussion som handlar kring bostadsbyggandet och infrastrukturen vi gör i staden i form av storstadsavtalen, och där finns det en relevans, en ganska stor relevans när vi får stationslägen i stan. Det syns ju väldigt tydligt på diskussionen som har förts i Lund längs spårvägen. Samma ögonblick som vi får en fast infrastruktur, vi får stationer, så får vi också en markvärde och en ökad investeringsvilja från privat näringsliv som är intressant att se hur man kan nyttja i det gemensamma samhällsbygget som vi faktiskt är. Men när det gäller stambanorna så tror jag att det finns mycket, mycket liten möjlighet att finansiera med markvärdesåterföring. Man ser ju också att det är så otroligt stor skillnad i vilka effekter man får i Stockholm kontra Malmö. Och att vi skulle på något sätt kunna använda det som en finansieringskälla känns lite skapligt. Jag är inte säker på att de är så stora i Stockholm heller. Tanken är väl att man ska falla priserna i Stockholm på grund av höghastighetsbanan. För att den avmattas. Man ska sprida ut investeringarna. Exakt, så att man kan då utanför Stockholm sprida ut. Det är en märklig tanke, därför att även Stockholm har ett behov av kompetensförsörjning. Även Stockholm har en area som man kan kompetensförsörja från. I slutändan, dels så har vi en gravitation mot de stora städerna, vare sig vi vill det eller ej. Så att tro att vi kan använda stora infrastrukturprojekt för att motverka urbaniseringen, det tror jag inte alls mycket på. Däremot så när vi tillskapar möjligheter, vi fick en så jätteintressant kommentar från en hög tjänsteman i Stockholm när vi diskuterade möjligheterna som det öppnar med snabba tåg från mitten av Sverige och söderut. Och då tittar hon upprört på oss och säger, vadå? Tänker ni försörja Kastrup med resenärer ända från Jönköping, eller? Ja. Men det är ju någonting i detta. När vi kan utvidga, då får vi också större marknad kring de här, därför att vi kan köra snabbare tåg. Och det är de regionala nyttorna som är så himla värdefulla. Men markvärdestegring som finansiering av, nej, jag tror inte att det är rätt. Åsa, kom in. Jag vill bara inflika här. Det känns som att vi är väldigt överens, men vi hamnar i olika slutsatser. Jag tycker också att medfinansiering, vi har en annan rapport som egentligen den här är då en liten försmak på, som handlar just om det, att man måste nu öka finansieringen från de regioner som drar nytta. Man kan ha ett annat system helt omvänt från det vi har, att om man har medfinansiering från staten till regionala investeringar, och inte som idag att vi har en pytteliten medfinansiering av kommuner. Och den här metoden som Sverigeförhandlingen bygger på, den bygger ju, hade liksom levt i en perfekt nationalekonomisk värld där alla städer i Sverige kunde konkurrera om var vi ska lägga stationerna, så hade ju kommunerna haft incitament och då avslöja sin sanna betalningsvilja för att få en station. Nu är det så att vi kan inte dra taget hur som helst genom Sverige, utan de måste följa en linje, och det vet ju kommunerna om. Så Jönköping vet om att tåget kommer dras, eller stambanan kommer dras genom Jönköping. Vad har de då för incitament att
avspeglar sin sanna betalningsvilja. Och så vill jag också påpeka det här med att det är den regionala pendlingen som är det viktiga. Och det är bara 8% av alla nyttorna i det här projektet som kommer från det i höghastighetsvägen. Så det är väldigt liten. Och då kan jag tycka, är det liksom värt att skjuta mygg med kanoner? Är det inte bättre att vi fokuserar på det som är problemet? Jag håller helt med dig om att det behövs investeringar. Jag har också skrivit om det tidigare, att det som man drar ner på i den offentliga sektorn när man har lite press på sig, det är sådana saker som inte syns på sikt, eller som syns på längre sikt. Och det är just investeringar i infrastruktur, så det är ju en anledning till att vi är där vi är idag. Men att det är bättre att göra det, rikta liksom insatserna till där de krävs och bygga inte höghastighetsjärnväg för att öka pendlingen mellan Kristianstad och Hässleholm. För snarare tvärtom så kommer det ju bli svårare. För det är också så att man ska prioritera trafiken mellan ändpunkterna, vilket innebär att man kan inte stanna på så många ställen. Och det innebär också, när det händer någonting i nätet, när man sitter där som kontrollant, vilka tåg ska man prioritera? Jo, det kommer vara höghastighetsjärnvägen. Så det finns mycket som tyder på att det snarare kommer bli sämre för den regionala trafiken än bättre på grund av höghastighetsjärnvägen. Fast det är ju inte riktigt sant, om man ska vara eller det är som analysen visar. Därför att här, är ju, här kommer ju, vi har ju grävt ganska djupt i vad vi skulle kunna köra för trafik på de här banorna. Och om man då bara backar ett steg så ser man, om man nu vill tillföra kapacitet i det regionala pendlingssystemet. Ja. Och vilken typ av kapacitet som vi vill ha. Ja, då vill vi ha så snabb kapacitet som möjligt, eftersom det just då vidgar arbetsmarknaden och gör den större. Det är ju det absolut, det är det starkaste driven egentligen i det här, om man bortser från klimatnytta, vilket ju är helt då som sagt inte alls är med i rapporten. Men utifrån ett tillväxtperspektiv så är det en arbetsmarknadseffekt som vi är ute efter, att vi ska kunna få en högre tillväxt i våra tillväxtmotorer genom att vi vidgar upptagningsområdet för kompetensförsörjning för näringslivet. Och då är hastigheten viktig. Och då vill vi bygga för snabba tåg. Och jag har absolut inga problem med att bygga ut det här projektet i etapper, gärna för mig. Att vi byggde först i Skåne, södra Sverige, någonstans liksom mitten av Småland och söderut. Att vi byggde runt Göteborg, de sträckningar som är förslagna där, och sen har vi Ostlänken som redan är påbörjad. Däremellan har vi stambanor som vi för ganska små investeringar skulle kunna under tiden vänta med och börja rusta upp där och ändå klara under 3 timmar mellan Malmö och Stockholm till exempel. Så vi skulle kunna få nyttorna på ändpunktstrafiken, men börja i de ända som har störst behov. Men här är ju igen, här blir det fel tänkt att tänka antingen höghastighetståg eller regional investering. Den regionala investeringen är en höghastighetsbana. Vi kan inte lägga pengar 2017, 2018, 2020 på att bygga för tåg som inte klarar mer än 200 km i timmen. Det är ju kapitalförstöring. De måste ju naturligtvis klara att köra i över 300 km i timmen. Dessutom är skillnaden mellan att bygga för 200 km i timmen och 320 km i timmen. Det är en skillnad, men jämfört med att inte bygga ut den här kapaciteten alls. Så är det naturligtvis så att vi måste bygga för det systemet. När vi pratar om ny teknik, jag måste svara på det. När vi pratar om ny teknik så är det jätteintressant. Men det handlar igen om att använda det kapital vi redan har i befintlig infrastruktur. För att om vi skulle byta system fullständigt, då innebär det också att vi i någon mån får skrota det system vi har. Tänk er, bara föreställ er en liten stund, att vi skulle byta ut all den tåginfrastruktur som vi har, som vi bygger vår pendling för, till vakuumtunnlar eller hyperloops eller vad vi nu vill kalla det. Eller magnetor, maglevtåg eller någonting annat. Investeringen på att totalt byta system är ju gigantisk. En annan tanke, när vi pratar självkörande bilar. Föreställ er T-centralen i rusningstid en morgon. Tunnelbanesystemet, gröna linjen, ni går ner på en perrong där, tittar på antalet människor i hela det systemet. Föreställ er sen en liten stund att alla de transporterna istället skulle lyftas upp och genomföras med självkörande bilar. Och så föreställ er hur trafiksituationen i Stockholm skulle se ut. Jag måste ställa en kompletterande, för nu har du sagt flera gånger att det saknas klimateffekterna här. Mm. Men klimateffekterna finns ju med i Trafikverkets kalkyl. Vad är det du saknar? Jag saknar det i rapport. Ja, men det finns ju inte. Rapporten bygger ju på Trafikverkets kalkyl. Vad är det du saknar? Ja, men det är inget resonemang alls kring vad man får för nyttor just regionalt. Att här igen, om man tittar på
Är det nu jag får rita? Ja, nu får du rita. Ja, nu får jag rita. Men för det... I Trafikverket så finns det ju medräknat allt man får i klimatet. Alltså man jämför ju om du skulle ha trafiken i dagens system om 30 år, om du skulle ha i ett system med höghastighetståg. Och så räknar man ju då att så här mycket skada gör varje kilo koldioxid släpps ut. Och sen är ju det inlagt i kalkylen. Vad är det du saknar? Jag saknar det här resonemanget. Här har vi, därför att det jag vänder mig mot är när man säger att ska vi verkligen bara bygga för södra tredjedelen av Sverige. Då är det så att här har vi en väldig massa människor, och här har vi en väldig massa människor, och här har vi en väldig massa människor. Och det som det nya stambaneprojektet då tittar på, det är ju hur man kan transportera människor här och hur man kan transportera människor här. Och då kan man säga att här emellan sker det idag en väldig massa resor. Väldigt mycket, framför inte minst tjänsteresor. Här sker det också resor, men i betydligt mindre utsträckning. Vill vi ha snabb nytta på de längre sträckningarna klimatmässigt, så är det ju inte här vi ska börja bygga räls, utan då är det på de här sträckorna. Men vad som är ännu viktigare, det är ju det som händer inom en sån här. Därför att när vi kan börja flytta, idag så har vi i princip inte möjlighet att bygga ut mer kollektivtrafik i Skåne. Det är i princip fullt. Därför att stambanorna som är vår ryggrad och vår huvudpulsåder, den är så full. Så att även om vi fortsätter bygga ut trafiken i pågatågssystemet, så får vi problem, vilket vi ju ser dagligen, i form av störningar, i form av förseningar, i form av brist på punktlighet, i form av brist på tillförlitlighet. Därför att det är fullt. Så vill vi kunna tillföra mer kapacitet där och flytta trafik där från bil till mer energieffektiva transportmedel, då behöver vi mer kapacitet i form av nya stambanor. Inte att vi lappar och lagar på de som finns, inte bara en upprustning, utan en mer tillförd kapacitet där. Men det är precis det som Trafikverket har räknat på. Om du har mer kapacitet så får du mindre bilresor, mindre lastbil, mindre flyg. Men det är ju inräknat i kalkylen. Vad är det du saknar? Du säger att klimatnyttan inte... Jag saknar det som resonemang, därför att när man säger så här... Jag är också medveten om att för oss är en tankesmedja är opinionsbildning. Och jag inser att det här är en opinionsbildningsskrift för att motverka det stambaneprojektet. Jag är medveten om det, jag inser det och säger ingenting om det. Men... ska man göra en skrift som handlar om ifall det är lönt att välja tåget, så bör ju resonemangen kanske också finnas med. Det finns ju med i kalkylen, och ska man nu bedriva miljöpolitik? Det finns ju inget resonemang i din skrift. Jag tycker också att det är jätteviktigt med miljön, men jag tycker det du säger har jättemånga bra poänger. Jag håller helt med dig om att vi ska satsa på det regional pendeltrafik. Och då ska man göra det som krävs för det. Man ska liksom sätta sina resurser där de gör mest nytta för pengar. Och där kommer jag också in på miljön. Ska man satsa på miljön, så ska man göra det som är mest kostnadseffektivt. Man ska inte bygga en höghastighetsjärnväg för 230 miljarder. För att man ska tro att det ska få bättre miljö i Sverige. Om man är en sann miljövän, så ska man göra något helt annat för pengarna. Det är väl regionalt trafik, att bygga snabbt. Fast det är 8% av alla nyttor från den här höghastigheten kommer från pendelresor. Så att de andra då, 92% är någonting annat. Vi börjar få ont om tid. Så det är lite svårt att förstå, du säger det upprepade gånger, men jag ser inte var det kommer ifrån. För det är inte det som finns med i analysen. Vilken regional trafik är det du vill bygga ut i tågsystemet? Alltså nu är inte jag en tågexpert, men där vi krävs. Som i Skåne, runt Stockholm, runt Göteborg, runt Jönköping. Men inte liksom ändpunktstrafik. Nej, som höghastighetsjärnvägen är. Det är precis det jag säger. Exakt. Att det här höghastighetsjärnvägen stambaneprojektet innebär att vi tillför 8% av nyttorna. Jag stoppar in Per också. Okay. Jag tänker inte gå in i den debatten, för jag har inte läst tillräckligt mycket i rapporten. Och det där är en komplex fråga. Men om vi är tillbaka till finansieringen. Det som sker nu i svensk politik är ju att regeringen i höstas gav upp chans, eller försöken, att finansiera detta separat med lån, som vi var tanken från allra första början, och som har lagt in i statsbudgeten. Det har väldigt stora konsekvenser, för då får vi en prioriteringseffekt här, vi kan kalla det undanträngning eller prioritering, men då måste vi plötsligt prioritera inom ramen för en fast budget. Och då händer det grejer med hur man värderar ett sånt här projekt, tycker jag i alla fall vi. Och det är ju tre moment i det. Det är storstadssatsning, det är stambanan mellan
Stockholm och andra städer. Och sen är det ju HH-förbindelsen också. Vad som förmodligen kommer att hända är att man gör så gott man kan på storstadsdelen. För den är absolut viktigast. Förmodligen så Märta, framtidsbanorna, tar det lite lugnare med att bygga ihop städerna emellan. Men ett projekt som vi ska hålla ögonen på från finansiell synpunkt är ju HH-förbindelsen. För den är något så unikt som en kassako. Den betalar sig nämligen själv med riktiga pengar. Inga sådana OPS, inga sådana finesser, utan faktiska pengar in i systemet från resenärerna som betalar tillbaka den här investeringen på 25 år och sen bara pumpar pengar varje dag. De pengarna ska vi försöka lägga vantarna på i regionen så att vi kan bygga pengar för dem. Det tycker jag är viktigt. Det var positivt. Jag hade utlovat frågor från publiken. Jag fick precis som vilken ekonom som helst, vi kan göra en prioritering. Jag tyckte det var så många intressanta saker som ni inte hade haft chansen att säga om ni inte fick tiden själva. Jag tror att det går att vara kvar några minuter, hugga tag i varandra och prata med varandra, hugga tag i panelisterna. Men det är säkert också folk som behöver gå. Och därför så ska vi hålla den tid vi har utlovat och avsluta nu. Så jag har med mig ett par gåvobrev där ni får träd i Mauskogen i östra Afrika som vi planterar. Och jag vill helt enkelt tacka Åsa och de två kommentatorerna för ett mycket intressant samtal. Ett samtal som jag tror kommer pågå både här och på andra håll ett bra tag. Tack så mycket! Tackar!